Ska vi dricka nu eller vadå? Då ska vi få flaskan. Så ni får flaska nummer två. Nej men gud. Oh my god, vi är vuxna! Ja, vi har så drinkväll. Oh my god, men titta! Titta vi, men gud, är det nu vi använder? Vänta, vänta, jag har mer. Alltså vi ska göra espresso martini i tanken. Men titta då här! Nej men alltså, vi ska göra vår favoritdrink. Espresso martini. Oh my god, Lovisa! Oh my god, bring it, baby! Så gott, så gott, så gott. Ja, det är så gott! Okej, kaffelikör. Är det här kaffelikör? Ja. Vi måste ha 60 liter kall espresso. Är espresso vanlig kaffe? Alltså, vad är espresso? Jag vet inte vad espresso är. Hallå, du? Ja? Vad är en espresso? Ja, det är verkligen svårt. 6 centiliter kall espresso, 6 centiliter vodka. Espresso. Vi ska göra en espresso martini. Om det står så här, kall espresso, betyder det att man gör en espresso då och så låter man den bli kall? Ja. Kaffe, kaffelikör och vodka. Det här är 3 ingredienser. Alltså, å andra sidan så kan man ju få en riktigt äcklig espresso martini. Och de är ju äckliga alltså. Men det bör ju inte vara så jävla svårt. 3 ingredienser. Häll espresso, vodka och kaffelikör i en shaker. Så här brukar man göra. Ah! Kommer du in där med fingrarna? Jag liksom med hand emellan. Ja, just det. Ta en termos då. Vad gör vi då? Det var det. Då går jag hem. En shaker som för fan inte ens går att öppna. Mysig drinkkväll med älskling. Slå till då, för fan. Jag sa att jag skulle åka ner. Jävla skit. Alltså, jag skulle göra en drink och jag liksom går ner och hämtar halva liksom föremålet nere på min bakgård. Du jävla meck. 6 centiliter vodka. Alltså, en riktigt bra espresso martini. Den är söt men ändå lite så där stark, för det är ändå alkohol i. Och sen är den bara väldigt så här mjuk och varm och rund. Och... Det här är ingen espresso martini. Det här är, Coca-Cola typ. Då var det slut. Ja, alltså, ja! 3 ingredienser och de enda man gör tydligen i en espresso martini är att blanda. Det här är ju kemi. Hur fan ska man trycka på ett lock som inte går upp? Du håller i flaskan och jag håller här. Lugn, lugn, lugn. Det är den här jävla shaken. Vi får drömma till. Det här är absolut det värsta jag har varit med om. Du har ju en alldeles för tung kastrull. Det är ju inte vårt fel att det är så här. Jag hoppas att alla förstår. Gud, arklar dig, grabb. Fuck, vad starkt. Vadå? Alltså, att man fått den här på klockan på mig bara... Måste jag vara bland det äckligaste jag druckit i hela mitt liv, faktiskt.